Tjena, Jon här och jag är tillbaka på Göteborg med en liten GTA 5-video. Och denna gången som ni ser så kör vi med Velociraptor mod. Jag vet inte vad det här är, men jag har helt enkelt installerat det på mitt spel. Och nu tänkte jag helt enkelt bara leka runt med det här. Och jag har fortfarande inte tagit bort den där från mitt spel, alltså. Nu ska vi helt enkelt köra lite med Raptor mod. Och om ni vill se mer mod-videos och inte bara på mod måndag, så kommer till... Om ni vill se mer modvideos och inte bara modmåndag, så kommentera gärna det. Och kan man nå 1000 likes på den här videon, skulle vara riktigt. Så nu går vi helt enkelt vidare till modmåndag videon helt enkelt. Så jag är, okej, så boom, nu kan vi svara på den här. All right, my, how are you doing? Så helt enkelt, jag är då en Velociraptor som ni kanske kan se. Så att yes, jag vet inte om någon inte såg det, tror jag. Så i alla fall, jag tänkte börja med att göra lite leap of faith här. Så jag tänkte vända mig här och så bara... Wow! Wow! Oh my god. Yeah. What the fuck? Okej. Aj! Oj. Okej. Ja, what? Alltså... What the fuck? Det som är det som är modet. Jag testade det här lite innan. Är att man kan springa in i nästan vad som helst och det bara åker iväg. Så typ den här. Okej, nej. Okej, det kanske inte kan. Nej, det kan, kunde jag tydligen inte, men... Men jag har Iron Man-moddet, så att jag kan helt enkelt göra så här med en raptor. Så jag vet inte riktigt vad det här... så man kan byta vapen också, så kan jag skjuta lite med raptorn. Slow motion när jag siktar in, så jag vet inte riktigt vad... What the fuck? Ey! Det där... Vad gjorde jag? Nu fattar jag. Så om jag gör så här och sen... Blam, vänta. Och sen... Blam! Wow, yes, okej. Jag börjar förstå det här målet nu i alla fall. Så att vi går fram här och så klickar vi på Q och ser... Okej, nu fattar jag. Nu fattar jag, okej. Q och T kanske. R i alla fall en. Okej, nu ska vi helt enkelt vara lite coola här. För nu vet jag kontrollerna, det har jag inte vetat innan. Så jag kan bara boom, fuck you. Hejdå! Woo! Okej. Oh, that's kinda cool. Jävla volt, okej. Och jag ska slå på den här och så bara, hejdå. What the fuck. Oh my god, oh scheisse. Oh yes, det här är typ, jag tror, oh just det. Det är för att det är Iron Man mod, jag har inte ens testat. Jag har kört jättemycket Iron Man mod bara för mig själv liksom. Men jag har inte tänkt på att man kan ju göra så här med alla bilar. Så kan man typ bara boom! Oh my god, den flög ju en mil. Okej. Nu vet jag vad jag ska göra. Oj, okej. Det här är lite tråkigt faktiskt med en raptor. Om jag ska vara helt ärlig. Landa då. Hallå, landa. Jag vill inte köra. Oh shit. Okej. Alltså, kan man få åka ner eller? Här är raptor kanske. Men det ser ut som den står på vägen där. Thumbnail. Nej, men hur landar man? Vi får helt enkelt klicka på Iron Man och så får vi ta bort det. Och sen sätter vi tillbaka den. Oh no, he's a naked man. Okej, nu är vi tillbaka här och nu ska vi ta ner de här. Vi ska ta upp din bil. Yes. Och sen rakt på den här som står där. Fuck you! Okej, nej. Ta den och så... Yes! Yes! Och så åker den på dig. Oj, okej, det där var kanske lite... Just, jag kan ta upp han. Oh yes. Oh. Jag tar så här mitt byte och så går jag och lägger det i mitt bo. Och sen bara. Oh yes. The jump. The leap of faith. Vad är det där? Jag vill kasta upp han på en helikopter nu. Vänta, vad är helikoptern? Där. Hoppla. Nej. Vänta, hur kastar man då? Oj, så. Okej, vi ska ta upp en bil och så ska vi kasta på den här helikoptern. Boom. Och sen bam! Nej! Okej, det var nära. Vi tar upp den här. Vi tar upp dig. Så där och så kastar vi rakt på dig istället. Vi tar upp dig. Dig tar vi upp. Och så ska vi kasta dig på helikoptern nu. Vad blam! Oh yes! Rakt på propellerna. Okej, det där var jävligt. Jag skulle inte sagt oh yes där. Det låter ju jättehemskt. Vänta. Jag ska ta ner helikoptern nu. Vi tar En hel sån här. Jag ska plocka upp den. Yes! Det går. Och sen... Blam! Kom igen! Nej! Och så dodgar han. Boom. Och sen ska vi... vad kan han vara?
Nej, varför ramlar du av? Du är min. Och hej då! Oh, det där var typ nice. Ja, nice. Han tar skydd där och så tar jag upp den och så bara, fuck. Fuck off. Hej då! Okej, vi tar upp dig och så kastar vi dig på din kompis här. Blam! Oh, vad nice! Han försöker säga hjälpa honom, men jag bara, nej. You're not gonna help him. And I'm gonna throw you in the car. On the car. Kolla nu, jag ska ta upp han och ska jag bara... Nu ska jag ta ner den här helikoptern, för nu vill jag inte... Nu vill jag inte ha honom så... Fuck! Okej, jag måste ta en bil som jag kan sätta på helikoptern. Eller, vad säger jag? Så jag kan... What the fuck! Okej, jag trodde jag fastnade i bilen där. Nej, you shall not pass! Okej, den når inte hela vägen upp. Är det en annan grej? Q än den? R är det här, vad nu det är. Och Q är typ samma sak. Oh yes! Oh my god. Oh my god, listen. Oh my god. Yes! Det här är så coolt. This is cool, bro. Jag kan göra vad jag vill. Jag kan bara, nej, dig vill jag ha. Så tar jag upp den och så och under där ska jag kasta. Okej, det där var bara fan tänker jag mig. Ska vi hitta helikoptern nu, vad den kan vara. Oh my god, jag hoppar med en jävla lastbil på mig. Okay. This is getting kind of weird in my opinion. So I'm gonna jump. Oh, jag ska hoppa och sen kasta. Det är så här nice. Det roliga är att jag blir inte dugg långsammare när jag har en jävla lastbil här. Oh yes, jag kan fortfarande hoppa en mil. Den är ju kvar när jag ramlar. What the frag? Boom. Vi tar den här och så sätter vi den på dig. Okej. Så nu helt enkelt skakat av mig polisen. Så nu tänkte jag faktiskt vara som en vanlig raptor och bara gå runt på stan och liksom ha en bra tid liksom. Så liksom som en vanlig raptor så går jag in här på affären på en zombies eller pose and boy. Liksom kolla på Snapchat. Kolla på Snapchat, svara på Snapchat liksom. Vänta, va? Varför kan jag inte gå in? Just det, jag ska skjuta sönder allt. Det som är nice är att man kan springa och sen kan man hoppa en mil. Okej, nu kan jag inte göra det, men jag kunde göra det förut. Ja, det blir så här momentum. Så om ju mer du springer, så ju längre kan du hoppa. Okej, men jag tänkte faktiskt... Det ser så här kul ut med benen när jag hoppar. Okej, det ska jag ta nu. Han tror att han är bra liksom, men han är egentligen sämst, så han fanger med mig. Oh my god, det lag. Alltså det laggar sönder, men det är jävligt nice mod. Ja. Jag får helt enkelt lägga han någonstans där han hör hemma liksom, typ här. Där. Bakom soptunnorna. Inte ens i soptunnorna förtjänar någon, fan, det är så jävla fan. Så, och så kastar vi det rakt bort dit. Hej då. Vad gör jag? Ja, okej. Nu tänkte jag gå och klippa mig. Ja, som en vanlig raptor tänkte jag gå och klippa mig helt enkelt. Har de typ gjort så att man inte kan gå in där bara för att det är Iron Man mod? I så fall är det jävligt detaljerat, men det är jävligt tråkigt för jag vill gärna klippa mig, men... Jag ska bara göra Destruction of Doom nu. Yes! Yes! Okej, den här bilen. Boom! Ja, just det. Jag avinställer aldrig mods, bara så ni vet. Så jag liksom... Jag har inte avinställat de mods jag använde för 5 episoder sen typ. Så att liksom... Jag har kvar allting. Så att bara så ni vet. Som ni ser liksom konstiga grejer. Typ en Star Wars speeder. När jag inte ens gör en video om Star Wars. Så är det därför. För att ja, det är så ibland. Vänta, hur kan du sitta baklänges där? Det är ju coolt. De har gjort så detalj. Så att det går att sitta exakt där. Alltså som de sitter i filmen då. Som de har ändrat det alltså. Det är riktigt coolt faktiskt. Okej. Det är faktiskt riktigt coolt. Om jag ska vara helt ärlig. Men jag ska inte vara helt ärlig. Polisen tror de har något. Nej, va? De tar fast mig. De gör det. What the fuck? What the fuck? Here we go. Moon gravity actually helped. So I thought
Nej, men det var helt enkelt allt för den här videon. Hoppas ni tyckte den var bra. Och om ni gjorde det, glöm inte att lämna en like. Och kan vi nå 1000 likes på den här videon skulle vara riktigt nice. Men ni får helt enkelt ha riktigt, riktigt gött. Och glöm inte att prenumerera om ni inte har redan gjort det. Så ses vi imorgon och hejdå. Boom, boom, boom.